Ja, du skal mobbe, han skal sparke. Må. Okay, du skal sparke, sen vi skal äta. Han ska gå hem nu. Mamma just det. Ja. Nej, förlora mamma. Ada den där, Homa. Ja. Ja. Är du hungrig eller Jana? Så där hungrig då. Hallå. Äta potatis. Vill du äta potatis? Hmm?